Ett av banden som står på den scenen heter Great King Rat. Hej! Vi heter Great King Rat! Vad heter vi? Okej, den här låten heter Bright Lights. Ja, hejsan och hoppsan, det här är er väna lokalreporter Bengt Wallhagen som för ögonblicket varken är lokal eller på lokal. Vi på Rockshow är nämligen på Bike and Rockshow i Stockholm. Här tillsammans med grabbarna i Great King Rat. Välkomna. Hej. Tack. Ni ska vara på scen om en och en halv minut, så ni har väl inte tid att vara här i tv? Nej, egentligen inte. Då tar vi och spelar upp hastigheten på intervjuerna och ställer snabba frågor. Jo, det är så här att jag har hört talas om Pretty Boy Floyd och Ugly Kid Joe. Och så kommer ni och heter Great King Rat. Är det någon trend det här med att man har tre ord i gruppnamnen? Tja, det vet jag inte. Men... Alla så här tvåordsnamn har tagit slut. Ja, så vi får de lägga på ett. Vänta 10 år och blir det 4 namn. Då gjorde bland annat en mansrockfestivalspelning. Vad tyckte finnarna om er? Vi förstod inte vad de sa. Nej, det är svårt att säga. Vi förstod aldrig vad de sa. Vi kom hem med en helskinnare, så det verkar gått bra. Vi fick aldrig spö. Och det är en positiv kommentar om den publiken. Jo. Är det skillnad på svensk och finsk publik? Ja, nog är det där. Jag tror de är lite fullare då. Ja, om svenska dricker mycket så dricker de lite mer. Förutom ni från Dalarna då, som är någonstans hack i häl. Ja, vi dricker någon hack i häl. Och så spelade ni förband till Cher i Globen tidigare i år. Där var de nyktra. Ja, det kan man säga. Då var det nyktra. Det var inte så mycket finnare. Nej, det var inte så mycket finnare. Framtida turnéplaner? Ja, vi spelar så mycket vi får. Vi spelar hela sommaren förutom... Varenda helg hela sommaren förutom två helger. Men det är ingenting ni lever på än så länge, det här med musik? Nej, delvis. Försöker väl. Om vi ska prata lite om plattan som släpptes nyligen och kort och gott heter Great King Rat, så är plattan släppt ruskigt långt senare än mastertaperna var färdiga. Vad har egentligen hänt? Jag har fått reda på det. Vi har öron, vi reportrar. Ytterligare en lång historia. En lång historia som inte den är längre än det andra. Den är längre än uppehållet emellan inspelningen och att den kom ut. Ja, då kan vi inte ta oss ett år av den här intervjun, det tror jag inte. Men hur som helst, materialet på plattan är alltså gammalt. Det känns lite förlegat.